God morgon. Vi får ögonsyn på. Så här. Snyggt, nu rör vi. Mm. Ja, morgonsen är nere till vänster. Just det. Neråt bara. Så. Ja. Nu bara köra. Ja. Och så gasar man där. Jag vill han som han säger någonting. Jag ser så. Så du ser så så. Idag ska vi åka slalom på Sjöklubben. Första för året och det är också den viktigaste för det är nu man får mest poäng för de flesta deltagare. Men ni kanske undrar varför jag åker och inte kör. Och det är för att det var fest igår kan man säga. Så jag är inte körbar än. Så det fick Emily köra. Hon skulle med och prova att köra slalom för första gången. Mm. Är du nervös? Nej. Inte? Nej, det är bra. Det är svårt att hålla i kameran när man åker här i den här bilen. Jag hoppar. Så nu ska jag åka alla bullar med typ Lasse. Och sen rullar vi till Ljungbyhed. Vi slöar också. Är han snabb? Nej. Född långsam. Nej, jag är född långsam. Han får köra Kejen. Vi åker GT3. Emmy kör GT3. Ja. Nu är klockan 9:15 nästan. 9:13 och vi ska vara på Ljungbyhed om 9:45. Vi ska tanka. Och vi har ju 5 mil dit tror jag. Om det räcker. Så att, du får ligga på lite nu. Ja, nu är det. Bra kört, Emmy. Är vi framme? Ja, det Har du kommit? Nu fram iväg med Kenen. Nybörjarna, de som inte har kört innan, skulle samlas på ett annat ställe. Och så kör jag och Lasse med RSN på en annan bana. Bara nu. Sen blir det samma bana som alla kör på när det är tävling. Nu är vi redo. Ja. Och vad är det? Ja. Var det kul? Jag missade nog en kvart. Ja, men du kan ta RSN istället. Så ta och hoppa ur den. Ta med dig nyckeln. Efter ett test, eller en testrund, det var det faktiskt. Så kände jag att det inte lönt. Så att, jag coachar Emily istället. Så hon får köra RSN istället för Kajen. Och så fikar vi. Och sen eftermiddag är tävling och det är ju det som gäller. Så att, de lägger någon bana så det är inte lönt att röva. Inte nu. Inte för min del i alla fall. Så. Vad tyckte du nu då? Det var kul. Ska du ha jackan på dig? Ja, jag fryser. Fryser? Mm. Det är inte kallt. Jo. Det är roligt att jag får köra denna. Nu ska jag stanna här hemma ibland. Ja, kör fram nu. Stannar du vid konerna och stannar du så att du, eftersom att första konen är höger, så stannar du så att du kan ta höger. Stanna här nu, inte så långt fram, ja. Du stannar för långt fram. Ja. Så jag kör när du vill. Du har inte tagit kurvan så mycket, ligg närmare. Så ja.
vänster. Vänster. Ja. Nej, men du körde fel nu. Ja. Du ska ut om den kunden. Ja, förlåt. Du får titta var den ligger ju. Den ska du ut om där. Ja, jag vill visa den. Ja. Försök ligga närmare. Du kör ju ut 2 meter förbi kunden. Ja, så, kör på lite nu. Så ja. Mer gas. Mer gas. Mer gas. Så ja. Ja. Ja, det gör du. På vägen tillbaka körde du fint. Ja, det var det. Du måste få upp farten så som ja. Du hade nu. Ja. Och ligga närmare. Ja. Jättebra. Så det är jättebra. Ja. Men och så titta på konerna för att nu kommer de ändra banan på tävlingen. Ja, då är det inte samma. Nej, då ska jag bara följa över pilarna. Du måste titta hur de ligger. Ja. Ska jag ligga närmare nu då? Ja. Lite mer fart. Nu ska vi släcka konerna. Och lite mer fart. Försöka komma igång. För det är lite svårt i starten, så försöka komma igång med lite högre hastighet eller där redan vid starten. Ja. Så man får lite flow. Kan du ställa dig så du står lite diagonalt ut och sen ser så att du har stanna här. Så att du har rätt spår redan från början så du inte måste börja med att svänga. Ja, där kör vi. Gasa. Du måste trycka iväg ordentligt, du fiser iväg. Och ut till vänster här nu. Vänster. Ja, den. Men. Ja, jag missade det. Vad ska vi göra nu? Äta kissa. Nu åker vi äta frukost. Nu blir det fika. Yes. Det är det bästa. Jag vill lära. Det är det fika. Absolut bäst. Tjena! Har du fått körkort igen? Eller? Första tygan är alltid den bästa. Det var rätt gott va? Mm, kräftost och skinka. Mm, ja. Ostfrallar. Ja. Har vi racingtjejen också? Ja. Ja. Ska vi gå banan, en ny bansträckning som de har gjort. Nu kan man gå den för att se hur man ska köra inför tävlingen som börjar nu. Ja, det blir det. Så kör man två bar. Mm-hmm. Start 1 och 0. Nej, vad vet du, kör det med. Sen så kör man och ställer upp. Direkt igen. Så nu kör du igenom här ju. Du börjar tilltagningen här. Jag måste stanna här innan. Ja, du får stanna här. De brukar visa var du ska stanna. Och sen får du gasa iväg och då stannar du ju fördelaktigt. Så när första kunden är att du ska köra vänster om, då stannar du. Så långt jag kan. Ja, här. Så du har rakt spår. Ja. Vad betyder detta då, Emmy? Vänster. Exakt. Kul det. Tack. Du ska åka höger om här. Vem möter vi nu? 60.
Grabbarna grus. Var fan har ni varit? Är det ingen klocka i Ängelholm eller? Åh, alla fick nyckla till. Nej. Nu är vi änden. Ja. Det betyder att vi ska köra runt så att man får välja helt enkelt. Så. Samma väg tillbaka igen. Det gäller det. Har du två var på dig. Och det är de samlade två tiderna. Alltså tiderna från båda varven eller från båda åken som räknas. Ja. Så att det gäller att prestera. Så en hel dag får du köra två vändor. Det är så mycket folk idag så att det blir inte så mycket körtid. Det finns inte möjlighet för alla att köra så mycket. Säg till Lasse, jag vill att han tittar när jag kör. Ja, jag vill sätta igen. Ja, precis. Står du då? Sixten kommer här. Han har inte kört än heller, men hans pappa har kört. Hur gick det för Mats? 55. Oj. Men skitkör. Jag körde vänstervarv. Körde jag från ner i ettan och så vänstervarv där. Mm. Och sen får du då fart där igen. Mm. Och då tyckte jag det stämde bra. Lite larvigt är det ändå. Bara en till som är nervös. Sixten taggad. Hoppas att han gör något misstag. Nej, bara för det kommer det säkert gå till helvete för mig. Jag såg en annan sak som Sixten gjorde nu mot många andra. Det var att han körde högervarv. Får se hur det känns när man kör ner. Om det kanske blir samma för mig.
kon ner där nere. Innan vändningen, sista innan vändningen. Det är Sixten. Fick han inte touch för den då? Det är inte på mig, det var bilen innan. Det är som det är. Jag behöver inte vinna. Inte varje gång. Satan spännande det där är nu. Ja, det är det. Ja. Det är som vanligt. Ja. Alltid kul. I alla fall. Ja, det är det. Kul är det. Normal är Emily. Totaltid 2.39. Och sen var det då R-klassen, då var ju Sixten snabbast. Och Erik Hildingsson. Ja. Ja, det var lite Angus har en sak till. Det är prisutdelning från förra året. Kan vi få nu, har vi fina priser här. Ja, och då är alla hemma. Sixten, etta. Bravo! Tack så god. Erik, du blir tvåa. Tack. Och Adam blir trea. Och trea, ja. Bravo! Nu är vi färdiga. För att summera då vad som hände. Ja, jag fick köra tre varv. Därför att på mitt första upptäckte jag att det låg en ko ner. Och det var Sixten som hade kört innan. Vilket innebär att Sixten har touchat en kon. Och då ska han ha minst en sekunds tidstillägg om man inte har kört fel. Men ingen hade noterat detta. Och därför fick han inget tidstillägg alls. Och gjorde då att han vann. Så det är lite störigt. Men skitsamma. Så att jag kom tvåa, Sixten etta och Torbjörn trea. Så grattis Sixten. Det är alltid fight mellan oss två. Det är roligt. Och så fick vi pokal från förra säsongen. Och den har vi här. Där jag kom tvåa för säsongen och Sixten kom etta. Året därpå, eller året innan, så var det jag som vann och Sixten kom tvåa. Så att vi fightas. Men nu kör vi hem. Hoppas att ni tyckte det var roligt. Jag tyckte det var väldigt kul. Superkul. Och rätt så bra tider faktiskt. Ja, bra jobbat. Tack, detsamma. Så tack för att ni kollade. Följ mig gärna också på Instagram, eh1. Ha det gott! Ha det gott!